Hej och välkomna till Film och Bash. Speciellt Bash. Skål. Skål. Och jag är här med en av mina äldsta vänner, August. Och han kommer förmodligen avsluta vår vänskap nu, för jag fick honom att se Blubberella. Du får sova ifrån det. Oh, Max. Det här är en film regisserad av den ökände regissören Uwe Boll, som mest är känd för att han gör väldigt dåliga tv-spelsfilmer. Now the only way to make it back alive is to send them all back to the House of the Dead. Här gjorde han gjorde en uppföljare till sin film Blood Rain. Han gjorde Blood Rain 3, och under tiden han gjorde Blood Rain 3, för att tjäna mer pengar, bestämde han sig för att göra en parodi på Blood Rain 3. Därför att en parodi på Blood Rain 3 är ju någonting som alla känner igen, för Blood Rain 3 är en sån populär film. Mm. Ja. Men de spelades alltså in samtidigt, så att den här filmen bara råkade hända. Är det bara så alltså? I stort sett, den här filmen råkade. Han tänkte så här: den här filmen, Blood Rain 3, skulle vara jättekul om vi hade en fet brud i varje scen. Ja, det är alltid kul. Jo, det är alltid kul. Jag har sett Norbit. Det här är en av de värsta filmer jag någonsin har sett någonsin. Jag antar att du håller med mig. Absolut. Ja, jag vet inte, var ska man börja någonstans? Alltså vi vet inte var man ska börja, så att vi tror vi är stödord. Den här, jo, vi var tvungna att göra en lista över grejer. För den här filmen har ingen struktur överhuvudtaget. Det är bara en samling scener som inte har någonting med varandra att göra. Och det är inte ens så att filmen är en samling vignetter heller. Alltså det är meningen att det ska vara, de bara filmar en massa skit. Det är bara random klipp som inte har med varandra att göra, det är helt sjukt. Alltså vi kan ju ta början, det börjar med tre klipp. Det börjar med att hon viftar med svärd. Och sen är det bara klipper dem till hennes flickrum typ, som värsta collegefilmen. Ja, jo. Och hon äter. Hon äter. Jo, det är en grej. Hon äter. Eat that. Mm. Ah. Hon äter väldigt mycket i den här filmen. Det är skämt för. Hon är tjock! Det är en av de tre grejerna hela filmen handlar om. Men hon går runt och hon snackar. Och det säger, ja, det är som en collegefilm typ. And I'm a superhero. Yes, I am. Stop laughing. I hope that you're not sitting too close to the TV, because you'll be in my splash zone. Here are some facts about me. I've been a superhero for the last 800 years. In high school, I was voted most likely to marry a black man. Ooh, this is my favorite room in the house. Och sen klipper de till ett slag. Och slaget... Det är i och för sig ganska snyggt. Det är snyggt för vad det är, men det är så här, okej, det känns som en någorlunda typ en andra världskriget tv-serie eller någonting. Och sen dyker hon upp och förstör allting. That hurt me more than it did you. Och jag vet inte om du kommer ihåg det, men hon skjuter en gång. Och du, folk som står 10 meter ifrån varandra, alltså inte på rad, utan 10 meter bredvid varandra, bara faller till döds. Oh. Och där träffar hon de andra två huvudkaraktärerna. En kille som är spelad av Brendan Fletcher, en skådis som har varit med i grejer. Och en kille som ska vara bög. Place is shitty. I think it's got a charm to it. No, you're wrong. I'm gay. I know about suckers. Decorating. Och där har vi en annan del av handlingen. Han är bög. Han är bög. Alla scener med de här tre är... Han är bög.
Han gör böga grejer. Hon är desperat för hon är fet. Hon är desperat och vill knulla alla därför att hon är fet. Och feta människor får inte ligga med någon, så därför vill hon ligga med allting. Hon är också tjock så hon äter grejer. Ja. Yeah. Och då kommer in ett så här skämt om att Brandon Fletcher är kort. Därför att han är lite kort. This doesn't feel right anymore. Apple box. Oh. Good. Be careful what you wish for. Yeah, I just did. Because when you wish for it, sometimes it's not what... Good. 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 Good, good. Good. Good, good. Good, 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 good. Will you put a dick in her mouth so she shuts up already? Yes. Afdane este grande brito, bandito gringo. I'm not sure what you just said, but I'm pretty sure you said I was a bad vampire actor. Vampire whore. What? Oh. You guys are giving me an ulcer. Giving me a boner. Ja, nu är vi väl klara när vi förklarat hela filmen. Ja, det är typ hela filmen. Vad fan ska vi göra? Det enda vi kan göra är att förklara några av scenerna. Vi är tvungna att kolla på listan. Vi vet inte var i filmen vi är någonstans. Vi vet inte vad vi såg för någonting. Ja, men vi kan ju inte ha drömmar om det. Jo, filmen har en massa... filmparodier. Och det är en parodi på filmen Precious, så om jag inte minns fel kom ut 2009. Och den här filmen gjorde 2013. 2013, 2012 eller någonting. Så jag menar, det är en väldigt läglig parodi på Precious. You an average ass damn Precious. Are you listening to me, Precious? Yes, mama. Your name ain't Precious. Damn you, bitch. Yes, mama. Yes, what? Yes, mama. When's my blood gonna be ready? I'm hungry. When I'm done with it. Excuse me? Och, alltså det som är viktigt, den här scenen har ingenting med själva filmen egentligen absolut att göra. Absolut ingenting, det ska vara roligt bara. Och filmen är, vad var den? 1:12 eller något sånt där? 1:12 minuter, en timme och 23 minuter med eftertexter och bara skit som de klippt som la in. Ja, yeah, och eftertexterna var typ 10 minuter. Ja. Och bara den här scenen, den här parodin, var, alltså det hur utdragen var den? Den känns som den varar i en evighet. Och bögen spelar Precious mamma. Som han, är svart. Som han är blackface. Och det är inte enda gången det är blackface i den här filmen. Så vi har en Precious parodi utan anledning som tar slut helt plötsligt. I'm the damn fear, mamma. Do these change things? Respect. Den börjar, den tar slut och sen, ja, så är den över. Ja, den därför, hade inte ens behövt. Därför att de ingenting hade behövt. Den här filmen hade inte behövt finnas. Uwe Boll själv är med i den här filmen och han spelar Hitler. Och man tänker, okej, okay, Uwe Boll som Hitler, Där ser man, okej, det kommer vara massa skämt där han liksom, han är Hitler, han skriker. Men han som mest står där. Han var ju ganska lik Hitler. Nej, han är inte lik Hitler fysiskt, men han har samma... Han fick till mustasch. Det är i alla fall något. Uwe Boll, att Hitler... Uwe Boll som Hitler är nog värre än riktiga Hitler, om jag ska vara ärlig. Men hur som helst, Uwe Boll... i med en scen där han spelar Hitler. Och han kommer hem till henne utan någon anledning överhuvudtaget. Och de är best friends forever. Nej, men så spelar de Risk. The six means I can't do it again. Off the board, that shouldn't count. Doesn't matter, it's flat. Five. I move more downwards to kick some ass in the Congo. Och typ chatta, därför att det finns internet i den här under 40-talet, under världskriget. Alltså, och där kommer det till referens till att hon är tjock och desperat. Hon nätdejtar väldigt mycket. We go bet you on here. Oh, I have new mail. We don't need any Enigma machines anymore, nothing. It's all here at your fingertips. You could totally rule the world. Ja, och hon bara, åh nej, förintelsen har gjort så alla killar har försvunnit. Och
Men Uwe Boll i alla fall med i den här scenen, och de, som sagt, de spelar Risk och de babblar, och Brendan Fletcher i blackface i bakgrunden och bara yeah motherfucker, för han är svart. Excuse me, I've been shot 80 times motherfucker. I seem not to understand. I said I got you're... shot 80 times. Are you saying that I'm a liar? Om någon anledning. Ja, så varför var han ens där? Det var... Och sen visar sig att det är en dröm. Ja. Och ingenting i filmen sen refererar alls till det där. För Hitler är aldrig med i filmen sen heller. Nej. Gris? Frågetecken? Det är en scen där jag kan inte... Vi måste ju introducera Dr. Mengele först. Okej, okay, ja, vi måste göra Clint Howard, som är bror till Ron Howard, som regisserade Apollo 13, spelar den Josef Mengele-figuren i den här filmen. Jag vet inte om han heter... Fuck it, han heter Mengele nu. Ja, det skulle vara Mengele. Och det är så här massa skämt när han håller på och experimenterar och folk bara, ja, titta, han... jag tror han var en filmkritiker. De kommer inte, går inte ut mycket. Ha, ha, ha. Indeed. Our night patrol caught it scratching in the west fence a couple of nights ago. I believe it was a movie critic at one time, but they don't get out much. Yeah, I've never met a movie critic. För filmkritiker tycker inte om Uwe Boll. Det tycker Uwe Boll är lite orättvist. Så därför slår han någon på käften. Sen slår han någon på käften. Så han håller på, det är massa dumma scener där de håller på och snackar och skämt om experiment, och vi ska till Disneyland och we'll go to Disneyland in 20 minutes. Referenser och whatever. Sen är det en jättekonstig scen som kommer från ingenstans, absolut ingenstans, där Mengele, han bara kommer in i ett rum, och kommandanten, som jag inte ens orkar presentera därför att han är bara en kommandant, han dyker upp och då och då. Kommandanten håller på och så här petar på någonting. Och man vet inte alls vad det är. Man hör grisljud. Och de bara drar en massa fläskskämt. Ja, men man kan inte äta den om den är för blodig, för då får man maskar. Is it done? It's a very rare specimen here, doctor. Oh, I would prefer it not so rare. Yeah, you must always be aware of the trichinosis. Huh? It's a little worm. Och sen säger de, det är tid. Det är tid. Ja, och sen får man se nu. Och så får man se grisen, och grisen är typ en gjord av gummi. Yeah, it is time. Kom här little piggy. Jag tyckte grisen gjorde en välförtjänt roll i den här. Grisen är den bästa skådisen i den här filmen, om jag ska vara helt ärlig. Men vad fan var vi någonstans då? Jag vet inte fan. Alltså vi försöker prata om det, men den här filmen har ingen röd tråd överhuvudtaget. Den bara hoppar från sån här random scen till nästa random scen, och sen helt plötsligt är den slut efter en lång, lång timme. Ja, det finns typ tre grejer som Blubberella, vår huvudkaraktär, gör. Hon är i sitt rum. Mm. Hon är på en bordell. Ja, vad fan samma grejer med bordellen? Jag tror att det var bara för att få lite naket i filmen. I'm gonna take that as a yes. Hey, you dirty bitch. Oh, bring it, Ike! Turn and cough. I feel a lump. Jag kan väl, för i bordellen så var det faktiskt några bröstscener. Ja, vilket så här kändes mest såhär... Det där ville bolla in liksom. Det ville bolla, man tyckte synd om de tjejerna som var med i den scenen, att de är nakna i Blubberella. Oh. Ja, det är så vidrigt. Snacka om att behöva göra det i den här filmen. Och i den här bordellen tvingas vi se Blubberella få två kavlar uppstoppade i... Ja, i sin fitta. Men
Men okej, okay. Hon är i sitt rum, hon är på bordellen och hon är också på en pub som jag tror ska vara motståndsrörelsens högkvarter. Jag tror. Mm. I'm gonna need some weapons. What did you do now? I turned the commandant into a vampire. Hey. Do we have any dynamite? Och det är därför man massa så här, jag är bögskämt, jag är fet skämt, jag är kort skämt. Ja, det är samma scen om och om igen. Mm. Och den håller på så här ända tills klimaxet, som också har en okej-aktig action-scen. Den är slutet, ja. Som är ännu kortare än den i början. Åh gud, jag försöker komma ihåg. Alltså, allting bara... Alltså, vad är det som händer där? Alltså, de slåss lite, hon sätter sig på någon kommandants ansikte och pruttar och så han dör och sen typ i filmen slut. But I'm gonna get on top. The horror. This moment brought to you by fried chicken. Typ. Okej, men vi missar någonting. Vet, de blir tillfångatagna. Just det. Tror jag. Jo, det blir de. De blir tillfångatagna. What are you wearing? Incognito as a German girl. You told us to blend in. What's that? Oh, it's a muff. No, that piece of muff. Well, Nathaniel wanted a drink, so I got him a white Russian. Hmm. This doesn't make sense. I know. Why post guards outside of an empty factory unless... Did we just walk into a trap? Shit. Damn it! Just det, och sen ska han åka genom fångtransport. Och då får man en ganska behaglig scen. Alltså bara bilden på bilarna skulle ju kunna vara från vilken krigsfilm som helst, ja, egentligen. Ja, som sagt. Om man tar bort musiken. I alla fall en tv-serie. Och pianomusiken, inte när elfiolerna dyker, inte när syntfiolerna dyker upp. I alla fall, den här scenen med bilarna förstör sig totalt. Sen. Av en förskräckligt sexskämt. Ja. Ja. Oh, nej, jag vill inte ens tänka på det. Usch. Oh, fuck! Okay. Okay, we can try it again. Yeah, totally not. That's alright. Vad ska vi gå vidare? Vad ska vi gå vidare med? Vi sitter hela tiden och läser från den här... Men vi ser att jag tittar ner. Vi har försökt, jo jag vet, men det är bara så här för att påpeka. Jag har gjort, de tidigare avsnitten har vi inte behövt göra så här. Men jag vet inte fan. Och just det, någon random tjej förvandlas till en vampyr. Ja, det var ju en hora från den bordellen. Ja, och hon förvandlas till en vampyr och sen är det över. Ja, hon bara försvinner. Ja. För att sen dyka upp igen. Och bara ha ihjäl Clint Howard. Ja. Och sen är hon aldrig med igen. Ja. Den här filmen existerar bara... För att DVD-marknaden är inte lika stark som den en gång var. Eftersom på grund av nedladdning och allt det där. Så då finns det plats för den. Nej, men då så för att Uwe Boll skulle kunna tjäna stålar så tänkte han, jag gör två filmer för priset av en. The idea of Blood Rain 3 came up last year. Because the second part was on DVD worldwide a good solid success. But the market in total went weaker. And so I felt if I can do two movies with the budget of one, then I have something what I can sell. And so I felt like here is an opportunity to make two movies, but we can also make 50 to 80% profit on the movie. Så han bara sket ut den här dyngan för att kunna tjäna lite extra pengar på DVD-erna.
Det är enda anledningen till att den här filmen existerar. Mm. Och det hemska är att det finns en hel del bra platser, alltså bakgrunder och... Ja, kostymerna är jättesnygga. Kostymerna är, i alla fall på nazisterna, de ser realistiska ut. Och många av platserna de filmar på ser också bra ut. Mm. Det är runt höst- och vintertiden, så det finns en viss stämning i allting. Det känns som om någon ambitiös person kunde få göra filmen med de här platserna, med de här tillgångarna, så skulle de kunna gjort en ganska bra gjort en ganska bra liten andra världskriget film istället för den här äckliga, cyniska smörjan som den här filmen är. Jo, alltså det märks ju verkligen att det var ju inte den här filmen som var fokus när de spelade in, utan det var ju det de skulle spela in egentligen. Och sen har de bara klippt ihop en massa skit så snabbt de kan innan skådisen hinner fly. Jag har aldrig mått så dåligt under tiden jag tittar på en film. Nej, och filmen var bara 1 timme och 10 minuter, men det kändes ju... Den kändes som 3 timmar. Ja, uff. Ett stort raped in the face, alltså. Ja, det är ett stort jävla fuck you. Det finns ingenting mer att prata om. Vad finns det mer att säga? Kolla på listan. Är det någonting vi har missat? Nej. Nej, fuck. Nej. Ni förstår. Ni förstår vad jag menar. Så jag rekommenderar inte den här filmen till någon med ögon, den får... näsa, mun, öron, huvud. Den får alltså -3 solar av 5 möjliga. Den får en stor, fet AK-47 rakt upp i anus är vad den här filmen får. Ja. Mm. Vad fan, okej, vi kommer komma tillbaka med ett nytt avsnitt, så till nästa gång, film och bärs. Bärs. Oh! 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 Oh